Ja, men god afton från Helsingfors. Jag, Kim och Blake, vi har just kollat på första semifinalen i årets Melodifestival. Till att börja med så kan jag säga att jag är en sån där klassisk schlagerfjolla som har hängt med sedan 80-talet, som gillar gammal god schlager. Inga nymodigheter. Så vad har jag att säga om kvällens semifinal då? Vi börjar med melodi nummer 1, The Mamas. Ja, jag förstår om folk gillar den och jag tycker att den blev bättre när jag hörde den andra gången där. När de hade gått vidare. Det var kompetent men lite trist. Överraskande platt. Tycker inte du det? Lite överraskande platt på något vis. Men helt okej. Okay. Sen kom då Susie P. Jag förlåter henne, för hon var 16 år. Jag säger inte något mer om det. En farbror ska inte klanka ner på en 16-åring. Skitmusik. Sen kom Robin Bengtsson. Och det var ju kompetent. Men jag kan inte bestämma mig för om Robin Bengtsson är snygg eller sketaful. Kolla in honom och förstå vad jag säger nu. Är han snygg eller inte? Men i alla fall så, refrängen trevlig, den växer. Den växte ju fler gånger jag hörde refrängen. Men han är så jäkla tråkig, mellanmjölkig, oförarglig. Trist kille alltså. Kanske snygg. Eller inte. Malou Prytz. Jag är för gammal för det här så jag ser absolut ingenting. OVÖ. Det obligatoriska multikulturella inslaget i vänsterextrema SVT. De åkte tack och lov ut. Hejdå orten. Sonja Aldén. Min favorit från första tonen. Jag tycker väldigt mycket om Sonja Aldén. Hon har gjort väldigt mycket bra låtar på sina album och i festivalen. Den här låten var inte hennes bästa. Och min favorit brukar hamna på 50-plats och åka ut. Så även Sonja. Synd. Det var ett otroligt vackert nummer. Och kvällens höjdpunkt för mig. Sen var det Felix Sandman och det var ju fina beats och en skön ljudmatta i refrängen, men det var allt. Jag förstår inte hypen kring honom. Jag tycker dessutom att han ser lite läbbig ut. Slämmig, spelevink. Är han en man eller är han en manhaftig lesbisk kvinna? Och så var det här med radiohjälpen. Det stör mig som fan att ett hårt beskattat folk inte ens ska kunna se på Melodifestivalen utan att det ska mjölkas ännu mer pengar till någon fond. Ska det samlas in pengar, samla in pengar till landets fattigpensionärer. Tack! Ja, så det var inga överraskningar gällande de fem som gick vidare. Sen var det väl en skräll då att Felix inte gick direkt till final. Sak samma för mig. Det var kul att Lili och Susie dök upp såklart. Programledarna var väldigt bra tycker jag. Överraskande bra. Det var inte lika mycket trams och flams. Det var inte lika mycket
humor. Jag tycker det är otroligt tråkigt att på sistone så ska det vara så roligt hela tiden med massa sketcher och bullcrap. Kan inte programledarna bara presentera artisterna och bidragen och låtskrivarna och upphovsmännen? Eller som det sades ikväll, upphovspersonerna. Och så var det med den saken. Då måste allting vara så jävla roligt hela tiden. Det är en tävling i musik. Ingen jävla stand-up-komediklubb. Ja, men vi är väl nöjda då. Jag tycker att de senaste 5 åren ungefär så har kvaliteten på låtarna sjunkit drastiskt. Ungefär i samband med att folk började säga mello. Allt skulle bli så jävligt folkligt och jag hatar att man säger mello. Det var då hela tävlingen skulle bli så där överfolklig och alla skulle vara med och det ska vara så inkluderande och det ska vara alla människotyper i hela världen ska vara representerade. Skit i låtarna. Nej, bort med sånt där trams, in med bra låtar och så var det med den saken. Så nästa vecka hoppas vi på bra låtar, fortsatt lite humor. Och mer av proffsiga och jäkligt snygga Hedlundskan. Vi säger så. Tja! Oh, I love you! Oh, I love you!